del 2 av Skylanders Swap Force. Och idag så har vi... Gaunt Down! Kolla vad cool den är. En raket. Skylander. I alla fall då öppnar vi nu. Öppnar det där. Två... Och han är då teknologi-element. Kolla på honom. Ja, han är jättehäftig. Jag ska bara se spelet om han är bra. Ja, och så den också. Jag kan se här. Och klistra. Ja, hej då!